skoja över hela landet, drar en kollektiv noja. Det pyntas, sjungs och skickas fåniga kort. Åh Jesus, se nu vad du har gjort. För om du inte blir född, där är vi sluppit en högt i bäck. Tomtar, lutfisk och fall med glögg vid någon risig gran. Och som ackompanjemang får man överdoser utav bjälleklang. Och när de återigen rullar Kalle Anka spratt till mer gråt än skratt, ja då vet man att